Alla vill ha en liten bit av Marcus, men Jessica har lockat iväg honom för att få honom för sig själv. Och den här stunden har hon väntat på sen alltid. Första dagen jag kom in här, så sa jag, och alla vet det, första dagen jag kom in så sa jag, fan att jag inte fick chansen träffa, jag blev så jävla ledsen alltså. Men det är klart man kommer lägga in stöd på Mackis, absolut. Jag har alltid velat träffa honom liksom, och så fick jag aldrig chansen, så liksom att han kommer in nu är bara gold. As fudge. Det kommer bli jävligt kul att skärma brallen av honom. Liksom. Fan, vad kul att höra det. Jag tycker det är jättehärligt att hon ville ta mig åt sidan. Det har jag inte varit van vid innan i huset. Då har det varit liksom att Marcus är sistahandsvalet. Och nu känner jag att nu är det mer som vi pratar med mig. Så mitt självförtroende är helt klart betydligt bättre än vad det var förut. Fan, alltså. Uddevalla alltså? Ja. Har du bott där länge eller? Hela mitt liv. Trivs du? Nej. Jag är inte jag vill. Vad vill du då? Jag vill ju bli skådespelare. Ja, vi drar till dig. Ja. Då kan jag bli sångare. Direkt. Sjunger du? Ja. Alltså. Jag är väldigt estetisk, så jag målar och dansar och... Ja, fan vad nice. Jag jobbar som dansare. Ja, ah, okej. Okay. Vad dansar du för något då? Ja, men inte strippa. Men nej, men... Vad, nej? Ja, jag såg det i dina ögon! Nej, är du dum? Jag lovar det alltså. Nej. Det känns som att det kommer någon, men det är bara växten som... Jag tror det ska hoppa fram typ så här. Jag tror det ska hoppa fram typ Arne Weise och typ sjunga trudelutt för oss. Men det är ju inte verkligen så. Hon var väldigt så här wild direkt. Så jag hade velat att vi kanske hade lite mer vanligt snack i början. Men hon var pang på rödbetan helt enkelt. Men alltså, jag blev så jävla glad att du kom in igen. Alltså. Fan vad kul. Och det finns ingen som jag klickar med. Du var ju den som jag hade velat valt, så att det var så här... Fuck, alltså var du inte här? Alltså, jag såg ju fram emot att träffa dig, för tror du att vi har lika humor, typ så här. Ja, jag är flippad alltså. Jag med. Det är typ ingen som pallar med mig ibland. Nej, men Jessica, hon är skön och hon är galen och har vrickad humor, vilket jag gillar. Men så som jag känner nu så tror jag inte att det kommer bli någon kärleksgrej mellan oss. Men man ska aldrig säga aldrig.